Hej allesammans. Imorgon är jag ledig från jobbet på grund av att jag ska säga sista farväl till min farfar imorgon, så just därför är jag ledig. Alltså jag går på begravning, om man säger så. Men jag kan gå, jag tänker ändå gå lite live på fredagen ändå. Så syns vi. Ha det bästa allesammans. Ta hand om varandra i dessa tider. Det kanske syns att jag är lite nere, men det får man vara. Så syns vi. Singeling, som sheriffen säger.